Hej och varmt välkommen till veckans inspirationsvideo. Den här veckan tänkte jag läsa ur min nya bok, Medial och helt normal. Jag tänkte börja läsa från förordet. Den här boken är den där boken jag själv hade behövt läsa för många år sedan, när jag började min resa inom den alternativa världen. För mig är den ett alternativ. Den är den sanna världen. Med äkta känslor, intuition och en upplevelse av att vi är så oändligt mycket mer än vår fysiska kropp. Jag har i boken försökt vända mig både till dig som är helt ny inom detta område och som just öppnat dörren till det själsliga perspektivet av livet. Grattis, du är på väg till något underbart. Och till dig som redan har hållit på med andlig och personlig utveckling i några eller många år. En sak ska du som läsare ha helt klart för dig. Jag avskyr flum. Därför har jag försökt beskriva så enkelt och naturligt jag kan det som jag upplevt och upplever. För mig är medialitet en fördjupning av det vi kallar intuition. Och något fullständigt naturligt. Upplevelsen var underbar när jag lärde mig släppa taget om alla de rädslor jag gick och bar på inför livet. Och istället började utforska själens resa. Jag har gjort många resor i det yttre, men den inre resan slår verkligen allt. Jag hoppas du ska hitta lite matnyttigt för din törstande själ. Boken är uppdelad i två delar. En som beskriver min egen livsresa och min häpnadsväckande upptäckt att jag var medial. Och en del som är full av övningar för att du själv ska kunna utveckla och minnas din egen medialitet. För medial är du, det är jag fullständigt övertygad om. Men det är du själv och ingen annan som bestämmer vad du ska använda denna gudomliga länk till.